Vi måste göra någonting. Vi har inte gjort det på hur länge som helst. Hur länge blir det om du inte slutar vara så tjatig? Jag är inte tjatig. Jag är kåt. Hur går det med Sara då? Bra. Det är du som inte lyssnar när jag pratar. Jo, jag lyssnar, men du pratar aldrig när jag lyssnar. Jobbar du här? Ja. Erik har någonting att berätta. Eller hur, Erik?